Sveriges miljömål fyller 25 år. 1999 antog en enhällig riksdag nya nationella miljömål för Sverige. Varje miljömål fick en egen bildsymbol. Här är mannen bakom dem. Jag kommer ihåg att jag tyckte det var roligt. Jag kommer ihåg att det var en utmaning i att det var så många. Och de skulle ju liksom både fungera små och så stora för sig själv. Och de skulle ha en liten egen färgskala. Men eftersom de skulle vara så små så var de tvungna väldigt rena och enkla. Men ändå stora och trevliga att titta på skulle också fungera. Hade någon sagt till mig då att de skulle vara kvar i 25 år och att de fortfarande är Sveriges liksom officiella symboler för det här, då hade jag nog haft total kramp och inte fått ur med ett enda streck. Och nu 25 år senare så är ju miljöarbetet i Sverige viktigare än någonsin. Och då är det ju kul att ha varit med och starta upp det där på något sätt.